Jag heter Mats Wingborg och jag är utredare och skribent och skriver mycket om arbetsmarknad bland annat och en del åt fackliga organisationer och Arena idéer bland annat. Jag har gjort en rapport om riksdagspartiernas arbetsmarknadspolitik och jag har gått igenom vad de tycker i arbetsmarknadspolitiska frågor och jag har tittat på 21 olika områden. Anställningstrygghet, arbetsförmedling, regler för arbetskraftsinvandring. Jag har gått igenom deras riksdagsmotioner, vad regeringen har lagt för propositioner, men jag har också tittat på vad, vad partierna beslutat på kongresser och stämmor, stora utspel de har gjort. Och sen har jag analyserat förslagen och vilka argument de har för de olika förslagen. Ja, en slutsats man kan dra av det här är ju vad som skulle hända om det blev en alliansregering eller en allianstung regering. Det kanske blir delar av alliansen som bildar regering. Det finns ju splittringar inom alliansen, men man ser ju ändå ganska tydligt vad, vilka förändringar som är mest troliga om det skulle bli en alliansregering eller om delar av alliansen skulle ta över styret. Ja, vad jag kan se då, det är ju att om det skulle bli en alliansregering med hela alliansen eller delar av alliansen så är det på sex områden där det är troligt att det skulle bli förändringar. Och det första är en uppluckring av turordningsreglerna. Det andra är en privatisering av Arbetsförmedlingen. Det tredje är att man kommer införa det som Alliansen kallar för inträdesjobb, att staten bestämmer att ingångslönerna ska vara lägre för dem i de här jobben och det riktar sig då till ungdomar och nyanlända. Nästa sak är att strejkrätten kommer försvagas genom att man skulle ta bort möjligheten till sympatiåtgärder. Ytterligare en sak är att det överhuvudtaget skulle bli fler tillfälliga och tidsbegränsade jobb. Och det sista som är ett exempel på det förra egentligen, det är att reglerna för provanställningar skulle förändras så att det blir möjlighet för en arbetsgivare att provanställa, inte som idag ett halvår utan istället upp till ett år. Ja, det som förvånade mig lite grann när jag gjorde den här analysen det är ju att Arbetsmarknadspolitiken är ju väldigt mycket en traditionell höger vänsterfråga liknar skatter och fördelning och sånt. Men det finns en avvikelse och det är ju att Centerpartiet är det, står längst till höger, väldigt klart längst till höger och, och i den meningen att de är mest nyliberala. Och Det som framförallt är väldigt uppseendeväckande det är att de både vill ha väldigt svaga turordningsregler och sen eh, ta bort det som heter företrädesrätten, det vill säga att om man har varit anställd och blivit uppsagd och sen bör arbetsgivaren anställa igen så idag måste man ta tillbaka de som man har sagt upp. Men med Centerns politik så skulle en arbetsgivare kunna se upp väldigt många och sen kort tid efteråt återanställa helt andra personer. Och då finns det liksom ingenting kvar kan man säga av anställningssäkerheten.